Men vem skulle döda Björn Habelin? Ja, det här är en aggressionshandling. Och du pratade om mordvapnet här. Det framk- man undersöker Björns kvarlevor så hittar man ganska bra underlag för en analys av vad det används för mordvapnet. Och man har inte hittat det, men vad skulle det vara? Ja, ett järnrör av hygglig dimension. Sånt där runt som han blivit dräpt med det. Det verkar vara en typisk aggressionshandling. Men det som är extra ruggigt med det här mordet är ju också att sedan styckades kroppen. Den vanliga styckningen, nästan alla faktiskt, det är så kallade transportstyckningar. Och de sker då i en lägenhet av det enkla skälet att man inte kan bära ut en hel död kropp. För då kommer grannarna att reagera och så tar man den i bitar istället. Den vanliga styckningen ser ut ungefär så här. Man går in i badrummet eller duschrummet där man bor och där har man den döda kroppen. Och så börjar man med att skära av huvudet. Det är nämligen obehagligt att titta på. Och så lägger man det i en påse för sig. Och det är också huvudet som är den del som ofta saknas. Beroende på att det är så pass lite så det går att skicka ner i sopnedkastet. Och så försvinner det den vägen. Och nu har vi klarat av det. Och då arbetar man sig utifrån och in så att säga. Så att man skär då kanske av armarna här uppe. Så där, det är ganska knepigt faktiskt att göra. Det känns som att det här är nästan lite för mycket detaljer. Ja, sen tar man då benen, underbenen och sen går man upp och tar. Varför är det här viktigt? Ja, det säger en hel del om den här personens kunnighet när det gäller att stycka en kropp. Och i fallet med Björn Habolin så vill jag påstå att den här personen som har gjort det har antingen jobbat som styckare av djur, alltså som slaktare. Eller också så har han någon erfarenhet av annat slag, obduktionstekniker och sånt. Men du menar att det här är centralt i utredningen för att titta gärningsmannen? Definitivt faktiskt. Det är ju klara anvisningar om vad vi letar efter för typ. Och i Björns fall så det är en av, och jag är medveten om att det låter lite konstigt, men det är en av de proffsigaste styckningar jag har sett, och jag har sett ganska många. Och då är det alltså i en snäv krets man ska leta efter gärningsmannen? Ja, vill jag nog påstå. Den här gärningsmannen måste ha speciella kunskaper om det här. Och de kan man bara skaffa sig i praktik. Alltså att du antingen har jobbat som slaktare eller att du har varit obduktionstekniker. Jag tror också att den här personen är en person som befinner sig ungefär samma sociala predikament som Björn. Men han har det lite bättre i den meningen att han har tillgång till en egen lägenhet sannolikt, och där det finns ett duschrum eller ett badrum. Och sen har han också tillgång till en spis med ugn och sådana där saker. Allt detta framgår när man då har granskat kroppsfynden efter Björn. Men det finns ju ett aktuellt fall i Bollnäs där tre unga män är häktade på sannolika skäl misstänkta för mord på en ung man vars kropp då har styckats. Hur vanligt är det med styckmord? Det är inte så vanligt faktiskt. Vi brukar ha något fall varje och vartannat år. De sönderfaller i två bitar kan man säga. Det är en vanlig grupp är att man har slagit igenom närstående hemma i bostaden och så gör man på det här viset. En annan är en uppgörelse mellan kriminella där man vill försvåra polisens upptäckt av att det har skett ett grovt brott. Alltså en styckning och en dumpning då utav kroppsdelar, de innebär ju då ett ytterligare risktagande från gärningsmannens sida. När det gäller mordet på Björn Habolin så har ju citypolisen bestämt att öppna det här fallet igen. Vi ska höra vad förundersökningsledaren har att säga.